Jag sökte utbildningen för att jag kom in på UD via lite mer udda vägar, inte via diplomatprogrammet. Därmed så har inte jag haft det nätverket som många andra får. Jag sökte mig dit för att jag inte heller hade någon klar bild över vart jag var på väg. Jag är specialist på UD. Jag tyckte att alla personlighetsövningar och tester som vi körde har varit väldigt nyttiga. Jag har lärt mig mycket om mig själv. Jag tror att jag i ännu större utsträckning vet vilka som är mina drivkrafter. Och även om jag inte vet exakt var jag kommer att befinna mig 2 år, så tror jag att jag har en tydligare bild över vart jag är på väg. För det första så skulle jag varmt rekommendera utbildningen. Jag tror att det är ett utmärkt tillfälle att på några få dagar få en bild över hela UD och dess verksamhet. Att få insyn i hur andra enheter fungerar, vilka frågor man arbetar med. Och också att bygga upp ett nätverk, att träffa personer som man annars kanske inte skulle komma i beröring med. Ja, guldmedalj till båda.